Multi-Phantom Creations. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den skräckinjagande dåliga filmen Skräcken har tusen ögon, som är en film från det bruna 70-talet. Den är regisserad av Torgny Wickman, som var aktiv inom filmbranschen mellan 50- och 80-talet och gjorde ett antal filmer. De flesta hade erotiska inslag, som Eva den utstötte, Ur kärlekens språk och Skräcken har tusen ögon. Men det som gör så att den här filmen sticker ut är att det är en skräckfilm. En erotisk skräckfilm. Och tydligen ska den vara löst baserad på en verklig händelse från Torgnys uppväxt i Resele, där filmen också utspelar sig. Detta har potential att vara en väldigt intressant film. Men som ni säkert redan listat ut, så är det inte det. Annars hade jag inte recenserat den. Jag tänker vi börjar kolla. Allt börjar med att någon droppar blod på en bit papper. För blod är ju läskigt. Och skriver ett ondskefullt meddelande. Härmed förvisar jag mig åt djävulen. Hedvig någonting, typ Salander eller någonting. Sen stoppar hon pappret i ett nyckelhål. Vad fan är det så här? Lätt att sälja sin själ till djävulen. Ingen svår ritual med nyfödda lamm som man grillar över en brinnande bibel. Så det var ju fan jag tvungen att göra. Hon springer ut på en kyrkogård och börjar gräva och stoppa ner saker i en påse medan förtexterna rullar. Det är redan ganska B, men jag lovar, det blir värre. Nu introduceras två av huvudkaraktärerna, Sven och Anna. De har precis kommit hem från en semester på Kanarieöarna. Sven spelas av Hans Wahlgren, Nico och Nillas pappa, och Anna spelas av Anita Sanders. Båda skådespelar helt okej, men dialogen är väldigt onaturligt skriven. Men den långa tiden, den långa mörka tiden som aldrig vill ta slut. Ja, det är över nu i alla fall. Snart är det sommar och då blir det aldrig mörkt. Ni ser! Mellan scenerna med Sven och Anna visas några scener på en gammal tant som städar och lagar mat. Och hon hittar en död duva. Jump scare? Anna är tydligen inte särskilt glad över att komma hem. Så Sven tröstar henne på det mest empatiska sätt han kan tänka sig. Han skakar lite stelt på hennes ben. Klippningen är inte alltid den bästa. Jag är rädd, Sven. Skulle hon säga något mer där? Det ser ju fan ut som det. Men då bestämde sig Torgny i klippningen att de skulle klippa bort resten av repliken. Dålig klippning är oftast ett tecken på en dålig regissör. Nu kommer de hem, där tanten som heter Barbro hälsar dem välkomna. Vad ni ser bruna och nej, de ser inte solbrända ut alls! Och förresten, filmen utspelar sig i Resele, som ligger i Ångermanland. Men alla pratar rikssvenska. Bra jobbat, Torgny! Och sen avslutar den här misstaget till en scen med en dålig och stressad dialog. Ja, jag har varit lite tröttsam. Jag har en överraskning åt dig. Vadå? Nu introduceras den sista huvudkaraktären, Hedvig, som spelas av Solveig Andersson. Hedvig, var det hon som sålde sin själ till djävulen i början? Ja, det var hon. Var det allt vad polisen hade att säga? Men dockorna fick jag behålla. Jag hade tänkt att Hedvig skulle få en som välkomstpresent. Hon är ju så förtjust i dockor. Åh, en skräckfilm med dockor i! Vad skulle Hedvig möjligtvis kunna göra med en docka som kräver djävulens hjälp? Voodoo! Inte uppenbart alls! Men innan hon börjar voodooa så drar hon en redig skämting. Sicken skämtare! Sen skräms Sven lite. Vad läser du, Sven? Från en hög, delvis konstgjord klippa på motsatta stranden leder en bro över till ön. Den har blivit kallad Självmordsbron. Vad är det här för dålig Oscar? Så här gör man. Självmordsbron! Anna blir rädd av Svens halvhjärtade försök till att vara läskig. Jag visste ju hela tiden att Sven bara skojade när han sänkte rösten på det spöklika sättet. Vadå spöklikt? Självmordsbron. Hans röst är nästan exakt likadan. Så Hedvig börjar trösta henne. Bara lite rädd. Bara lite rädd. Detta gör ju inte alls övertydligt att Hedvig är ond. Sen sätter lite James Bond-musik igång, men sedan blir det inte mer spännande för det. Det
finns två sådana här scener i filmen. Och båda är bilscener med exakt samma musik. Och leder bara från ett ställe till ett annat. Och vad är då syftet med de här scenerna? Jo, och bara fylla ut mer tid. Anna är hos doktorn för att prata med en hand som hon har sett. Men doktorn tror inte henne. Om man kör bil på natten och är trött, då kan man ibland se alla möjliga konstiga gubbar på vägen. Och jag tror att det här med handen är något liknande fenomen helt enkelt. Jaha, det kom från ingenstans. Och vi har inte ens fått se henne se handen än. Sen får vi se två personer stå och hångla. Vad är det där? Det är någon som försöker skrämma oss. Åh nej! En vit handske som trummar på huset. Jag är ju läskigt som bara den. Tillbaka till doktorn. Ut med språket bara. Har fru Andersson trassel med sexuallivet kanske? Varför skulle han bara anta det? Jag såg en lysande hand som rörde sig alldeles för sig själv i natt. Det är sant, doktorn. Jag har också sett den. Jag tror jag vet vems armen är. Ska det här föreställa ett mysterium? Vi vet ju redan att det är Hedvig som ligger bakom det. Jag vill gott. Jag känner det är Leif. Jag tänkte höra om du och Gustav kunde komma över på middag ikväll. Glömde han bort handen eller? Ah, äntligen! En mystisk flashback! En voodoo-docka. Nu kanske det blir lite mer skräck. Men nej. Hedvig, minns du vad jag la styckningen igår kväll? Den ligger på bordet framför spisen. Nästa steg i Hedvigs plan är att lägga fram ett par stickade byxor med tre ben. Åh nej! En felstickad grej! Jag tror jag dör! Seriöst, varför får detta Anna att svimma? Jag vet inte, men vi kan ju inte ifrågasätta Hedvigs mästerplan. Och nu kommer ett gäng scener där ingenting händer. Men de är viktiga nu för att man ska förstå resten av filmen, så vi går igenom dem lite snabbt. Man får se doktorn undersöka Vilgot och kalla honom tjock. Och sen får Sven inte sova i samma säng som Anna för att hon ska kunna somna. Men hon ändrar sig under natten och går och lägger sig hos Sven. Och sen får vi se Hedvig droppa den mystiska handen i någon vätska som gör så att den lyser. Sen vaknar Anna och går för att lägga sig i sin egna säng igen. Men hon ser handen och skriker. Fast hon väcker inte Sven. Alltså han måste ju fan falla i koma varje natt för att inte vakna av det skriket. Det hade också passat bättre om Anna gick till doktorn efter den här scenen. För nu får vi faktiskt se att hon ser handen. Och en till flashback med Hedvig. Bara som ni vet så leder de här flashbacksen inte någonstans alls. Så de är helt onödiga. Sven ringer doktorn som berättar att Anna är sinnessjuk. Sen börjar Anna gråta över en hög med kläder. Så! Nu kommer vi till något mer skräckliknande. Voodoo time! Och hemsk ljudklippning. Vad är det fel på det här? Här har jag i alla fall mjölk, mackor och dina sömntabletter. Det där är inte de tabletterna som Leif skrev ut. Nej, så jag bytte ut dem mot mina egna piller. Roffis eller något sånt heter de. Anna tar pillerna och somnar. Sen börjar Hedvig äntligen använda sin voodoo. Men det är väldigt antiklimaktiskt. Vad fan? Ska det här föreställa en skräckscen? Har Torgny någonsin sett en skräckfilm innan han gjorde den här filmen? Men nu kommer jag på filmens första nakenscen. Där Hedvig klätt ut sig till Anna och våldtar den sovande Sven. Man kunde kanske tro, eftersom att det är en erotisk skräckfilm, att det skulle vara nakenhet under skräckinslagen. Men det är det inte. De är bara nakna lite då och då. När Torgny känner för att se bröst eller någonting, jag vet inte. Och varför zoomar de in på hennes bröstvårta i slutet av scenen? Fråga inte mig, men det finns säkert någon jättedjup anledning. Sen bakar de bröd och Sven hittar Hedvigs påse med benknotor samtidigt som ett par läkare vi aldrig sett innan och aldrig ser igen tittar på röntgenbilder av en persons överkropp där de ser ett upp- och nervänt kors och säger helt konstiga saker. Vad är det här för någonting nu då? Ser ni vad jag ser? Ja, det är någon som har glömt att ta gas i halskedjan. Ja, just det. Just vid Lungulus. Magins signum. Det omvända korset. Det står ingenting på namnplåten. Hur är det möjligt? Vadå? Är det något fel? Ja, ingenting som du kan hjälpa. What the fuck? Ser ni vad det här föreställer? Gubben i månen? Nej, det är ju Vilgot. Just precis. Det är nästan kusligt när man tittar efter ordentligt. Jag ser ingen likhet alls, men det spelar väl ingen roll? Doktorn och Vilgot kommer hem till Sven och Anna för att äta middag.
Doktorn passar på att prata om trolldom och liknande. Och sen börjar Vigdor prata om den lysande handen, vilket gör Hedvig lite skrajsen. Men plötsligt... Äntligen är det någon som dör. Det är ju ingen läskig död, men det är ju en död i alla fall. Anna går för att hämta en våt handduk. Då plötsligt... Vänta, vad fan? Vi tittar på det där igen. Okej, låt mig reda ut det här. Jag var ganska förvirrad första gången jag såg detta, så jag antar att ni också är. Brödbiten ser tydligen ut som Vilgot. Och på något oförklarligt sätt blir den då en voodoo-bulle som Hedvig stoppar en kniv i och på så sätt dödar honom. Ja, yeah, det är helt ologiskt. Voodoo-dockor kan inte vara vad som helst. Det måste ju just vara dockor. Och det måste ju likna personen. Och den här jävla brödbiten liknar inte Vilgot ett jävla fucking dugg. Dagen efter är Anna helt förstörd och pratar med Hedvig. Hedvig tror att Anna misstänker henne för att ha dödat Vilgot. Fast Anna vet ju ingenting om Hedvigs onda krafter. Och även om det nu var så att det var Hedvig som satte kniven i brödet, varför skulle då Anna tro att det var det som dödade Vilgot? Ja, ja. Anna säger att hon inte alls tror det. Och så tröstar Hedvig henne med kramisar. Sen kommer Sven och klagar över prästjobbet. Och jada. Inget intressant. Vi hoppar till nästa sexscen. Anna blir sugen på lite sexy time med Sven, så hon tar på sig ett genomskinligt linne och kryper ner i hans säng. Fast hon tar av linnet innan hon kryper ner, så... Varför bytte hon till det alls? Jaha, så det är Hedvig, fast det förklarar ju inte varför Anna bytte om till det genomskinliga linnet. Jaja. Sven blir arg, men sen ändrar han sig och vill ligga med Hedvig i alla fall. Okej. Okay. Sen får man se Anna koka mjölk. Så det var därför hon tog på sig sitt genomskinliga linne. För man måste ju koka mjölk naken. Va? Men hon snubblar på mattan och spiller mjölken. Ja, grätar inte över spilld mjölk. Alltså seriöst, det är bara lite mjölk. Fucking torka upp det eller någonting. Torka upp det med en trasa, inte dina klä... Okej. Nästa dag är Hedvig på kyrkogården och lämnar blommor. Sen stäbar hon Vilgots grav lite ondskefullt med kniven som hon stäbade voodoo-bullen med. Varför? För att gömma bevisen eller? Hur skulle någon kunna använda en kniv som sitter i en bit bröd som bevis vid ett mord? Bra användning av din hjärna, Torgny! Anna målar och hittar Hedvigs självlysande färg. Åh, bevis för den lysande handen! Nu kanske det mysteriet leder någon vart. Förresten, hade det inte varit bättre av Hedvig att gömma färgen istället för en kniv som inte hade bevisat någonting alls? Gud vad du målar. Vad är det för fel på det då? Hade inte jag varit så flitig så hade det inte varit så snyggt här. Raise the roof. Bästa comebacken coming up. Det kan ju bli lite för snyggt också. Bam. Sicken bra comeback. Sen kommer Barbro tillbaks och de äter kakor och Anna har en liten dramatisk monolog. Sen Vilgos död så är jag bara död överallt. Jag tycker till och med att prästdräkten som jag tyckte så mycket om och som jag bara förknippade med fest. Till och med den utstrålar iskyla och död. Efter det så får vi se en katt slicka upp mjölk. Tydligen så är det här deras huskatt. Var fan har den varit innan i filmen? Seriöst, den har inte varit med någonstans, inte ens i bakgrunden eller någonting. Så den bara kommer fram helt plötsligt. Och blir seriöst dödad typ 10 sekunder efteråt. Nu ska man såklart tycka synd om Anna ännu mer. Men det gör inte jag. Det hade varit så enkelt att ha med kattafan i någon liten småscen. Där de bara typ klappar den. Eller vad fan som helst. Men det bara kommer från ingenstans. Och vi ska tycka jättesyn om den. Och förresten. Varför dödar Hedvigens katten? Var det en del av hennes onda plan? Och vad exakt är hennes plan? Och för den delen hennes motivation? Vi har fått se att hon har legat inne på mentalsjukhus i alla flashbacks. Men vi har inte fått veta varför hon låg inlagd. Eller varför hon skulle vilja döda en massa folk. Det är helt jävla ologiskt. I alla fall. Anna berättar för Barbro att hon såg kniven i brödet som liknade Vilgot. Men Barbro tror inte att det har någonting med Vilgots död att göra. En rationell människa. Jag älskar dig, Barbro. Hedvig hör dem prata och blir förbannad.
När Barbro gått bör hon manipulera Anna och lura henne att hon egentligen såg kniven i syne. Anna tror såklart direkt på det, för det är så logiskt och övertygande. En liten hemlis mellan oss två. Det är inte alls övertygande. Sen går Barbro till polisen och berättar vad Anna sagt till henne. Fast hon trodde inte på det precis. Varför ändrar hon sig? Precis som så mycket annat i den här filmen så får vi aldrig veta det. Polisen tror inte på henne, såklart, men han argumenterar lite konstigt. Även om vi känner varann sedan 20 år och jag uppskattar din skönhet och charm, så kan du inte begära att jag ska tro på fjärrstyrda mord. Vad har Barbros utseende med det att göra? Barbro bestämmer sig i alla fall för att ta reda på hur mordet gick till, på egen hand. Jag kan undersöka själv. Ja, men gör inte det, snälla Barbro. Jag lägger ner målet. What? Du har inte ens börjat. Och vadå mål? Du har bara anklagat någon utan bevis. Vad är det för jävla mål? Nästa dag ringer Barbro och Hedvig svarar. Och så låtsas hon vara Anna för att Barbro ska berätta saker för henne. Bra Barbro. Det vill säga jag mådde lite illa igår vid middagen. Jag tål inte kött längre. Men annars är det bra. Åh! Dubblingen är helt okej. Typ det enda bra i den här filmen. Fast dialogen är fortfarande rätt B. Barbro berättar, får man anta, för man får inte höra vad hon säger, att hon hittat bevis för att Hedvig dödat Vilgot. Vad är det för bevis? Det får vi aldrig veta såklart. Självklart blir Hedvig arg och klipper av Barbro-dockans huvud. Nu ska det bli intressant att se hur Barbro blir av med huvudet. Kikar hon in i en giljotin eller kommer en flygande sax från himlen och bara snappar av den? Nej, det är mycket sämre än så. Men vi kommer till det strax. Först ska vi få se den sista flashbacken i filmen. Och den säger absolut ingenting. Hon var på ett mentalsjukhus, men spelar någon som helst roll för vem hon är nu? Nej. Barbro ringer igen och den här gången svarar Anna på riktigt. Hon säger att hon precis kommit hem, vilket får Barbro att inse att det var Hedvig som hon pratade med innan. Så hon lägger på luren och rusar hem till Anna. Men hon kommer aldrig dit, för hon krockar bilen i snön och tappar huvudet. Ja, hon tappar huvudet i en jävla bilkrasch. Vad var de krasch in i? Det får vi aldrig se. Vad var det som gjorde så hennes huvud flög av i kraschen? Det får vi aldrig se. De hade pengar nog och kraschade en jävla bil. Men tydligen inte pengar nog att visa hur huvudet flög av. Vilken jävla dålig förklaring som helst hade varit bättre än det här. Så att de vindrutetorkarna huggit av hennes huvud hade i alla fall varit bättre än absolut ingenting. Sen inför vi antar är Barbros begravning hånglar Hedvig och Anna och Hedvig klär av Anna och de lägger sig nakna i sängen. Så har Hedvig tagit full kontroll över Anna nu? Hur? Jag pallar inte ställa fler frågor nu, min hjärna håller på att fucking sprängas. Efter begravningen har familjen och doktorn ett samtal vid fikabordet när doktorn berättar om en gång när han såg Barbro naken. Man har läst någonstans om nakenkultur. Och ni vet, man går ut med älven en bit upp här så kommer man till den där långgrunda sandstranden. Där uppträdde Barbro en gång i all sin prakt. Hon hade mycket vacker kropp, Barbro. Hey, grabbar, ni vet hon som är död nu va? En gång såg jag henne naken. Fast när hon levde, jag lovar. Alltså, hon var så jävla sexig, tänk er det va? Tänk hon som är död nu, fast hon lever och rör på sig, inga kläder. Ooh yeah! Sen går doktorn och Anna säger att hon gillar att vara naken med. Tänk, jag tycker också om att gå naken. Tack, vi vet det. Sen börjar slutstriden, eller ja, slutorgien. Och i den här avslagna scenen får vi se både Anna och Hedvig helt nakna både framifrån och bakifrån. Vilket vi fått innan den här filmen också. Men Sven visas nästan bara bakifrån. En gång får vi se honom från sidan också. För penisar är ju omoraliska. Men det är inte vaginor, eller? Man kan ju tycka att en erotisk film inte ska ha den här typen av dubbelmoral när det kommer till nakenhet. Fast det kan ju vara så att Torgny hellre vill se nakna brudar än en hårig penis. Orgen håller på hela natten, tills brasan slocknar. Veden är slut. Ta korset, Sven. Hädelse! Vad är det Sven har gjort? Musiken stannar till och med upp för att visa hur hemskt det han precis gjorde. Tydligen håller orgen på i flera dagar och de lämnar aldrig huset. Det gör hela byn nyfiken, så alla samlas för att titta på några spikar i dörren eller någonting. Resele måste vara ett ganska dött ställe. Vad är det som har hänt? Ja, jag vet inte. Gå och titta själv får du se. Det är på tredje dagen nu. Åh, fantastiskt! En ångermanlänning. Nu när det är 6 minuter kvar av filmen har de med en snubbe som inte pratar rikssvenska. Och han har exakt en replik. Filmens token norrlänning. Sen målar Hedvig ett upp- och nervänt kors mellan Annas bröst.
Eller ska det föreställa att hon skär, för hon målar faktiskt bara. Doktorn och polisen kommer till huset och ser att det är igenbommat, så de tillkallar fler poliser. Då vaknar Anna plötsligt. Varför släpptes bara besvärjelsen sådär? Jaja, inga fler frågor nu för filmen är snart slut. Hedvig sjunger lite läskigt och dansar med eld över Svens nakna kropp, medan Anna kryper iväg och flyr ur huset. Här hade man kunnat ha en liten läskig scen där Hedvig smyger upp bakom Anna och dödar henne eller fångar henne eller någonting, men istället så lyckas hon fly. Det hade väl varit för jobbigt att göra en scen som faktiskt var läskig. Ambulansen dyker upp och räddar Sven och sen skrattar Hedvig medan huset brinner upp. Och filmen är slut. Äntligen. Så det där var Skräcken av tusen ögon. En riktigt usel film som faktiskt verkar lite lovande innan man ser den, eftersom den säger sig blanda skräck och erotik fast den inte riktigt gör det förrän i den allra sista scenen i filmen. Och den använder ordet skräck väldigt generöst eftersom det inte är en skräckfilm alls. Alla försök till att skrämma publiken är skrattretande dåliga och står en helt jävla genomrutten. Den är ologisk och följer inte upp sina idéer överhuvudtaget. Kommer du ihåg den lysande handen som var hela mysteriet i början? Alla karaktärerna brukar glömma bort den totalt efter att Vilgot dog. Dessutom känns alla sex- och strippscener väldigt påklistrade. Förutom den sista scenen i filmen så påverkar de inte storyn alls. Och så fort de är över pratar de aldrig om det igen. Det känns som att regissören upptäckte hur värdelös hans story var, så han slängde in en massa nakenscener bara för att göra den lite mer unik och edgy. Eller så ville han helt enkelt bara se sina skådespelerskor naken. Och som grädde på moset, eller snarare AIDS på cancertumören, är dialogen onaturlig och tråkig och ofta stressad och framtvingad. På sina ställen är den dock rolig, även om den inte är menad att vara det. Men jag vill verkligen betona att det är en riktigt dålig film. Förvänta er inget annat. Fast det finns en tavla med två svanar på och en porslinssvan precis under den, så filmen får 10 av 10. Du vet han från Toy Story, Woody va? Han var ju en sån där Woody-docka. Ja.